Om jag säger Marcus Rosenberg, vad säger du då? Ja, men bäst i Malmö. Mästare, säger jag ju, i så fall. Malmöit. Legend. Målgöra. Snygg. SM-guld. Kung i Malmö. Paddelspelare kanske. Den största av dem alla. Snarkar högt. Eller vad? Ska jag fortsätta? Supermarken. Ja, han är... Åh, jag får lite så här gåshud i hela kroppen. Jag blir helt varm. Ja, Mackan, han är bäst. Han är ju en äldre farbror med krut i kroppen. Duktig kille. Mm. Malmös bästa spelare. Legend. I think he's a legend from what I know of. All my friends are crazy over him, so he's had an amazing career. Känner du till Marcus Rosenberg? Nej. MFF-spelaren, mannen. MFF, MFFs stjärna, Malmös stjärna. Störst i alla fall under min livstid. Superbra fotbollsspelare, en härlig människa. Alltså jag får rysningar. En riktigt fin kapten.